I framtiden kan dina läkemedel och till exempel nya höftled, om du skulle behöva en sån, skrivas ut med 3D-skrivare. Vid Uprint, som är Uppsala universitets facilitet för 3D-printing inom medicin och farmaci, forskas det på olika aspekter inom området. Bland annat skriver forskarna ut anatomiska modeller av allt ifrån skallar till tänder och ryggrader för att läkare ska kunna planera operationer på ett bättre sätt. Johan Kröger är docent i cellbiologi och föreståndare för Uprint. 3D-printning kan användas inom vården för att tillverka patientspecifika proteser och implantat. Och vi använder också 3D-printning för att utveckla apparatur och diagnostikinstrument. Och något som är mycket spännande nu är att vi börjar tillverka vävnad med hjälp av 3D-printning. Och sättet vi gör det på är att vi extruderar eller trycker ut geler som innehåller protein och celler. Och på så sätt kan vi bygga upp ett vävnadskonstrukt. De här vävnadskonstrukten kan vi sedan använda för att forska kring hur celler och vävnader fungerar. Och vi kan också använda dem för läkemedelstestning. Och då kommer vi på sikt kunna göra en hel del tester utan att behöva använda försöksdjur. Och på lång sikt så kommer vävnader som man tillverkar med bioprinting att kunna användas för transplantation. Ett annat område inom 3D-printningen som forskare vid Uppsala universitet arbetar med är att utveckla mediciner. Christel Bergström är professor i molekylär galenisk farmaci och hennes forskargrupp arbetar med att ta fram individanpassade läkemedel. 3D-skrivare är ett väldigt bra verktyg för att kunna dosjustera läkemedel och framförallt arbetar vi med hur man kan dosjustera läkemedel för svårt sjuka barn. Idag tar man tabletter som är tillverkade för en vuxen population och man delar eller krossar den tabletten för att kunna ge en lagom mängd av läkemedlet till barnet. Och det kan låta som en enkel process, men det är inte ovanligt att det kanske är 2-3% av tabletten som ska ges till barnet. Längre fram i framtiden så ser vi att de här teknikerna kommer kunna förflytta sig ut till patientens hem. Så att istället för att åka in till sjukhuset för att få de här dosanpassningarna gjorda så kanske man i framtiden får sin 3D-skrivare på recept, inte läkemedlet. Och så producerar 3D-skrivaren läkemedlet hemma hos patienten. Och med det kan man göra de här upptitrering, nedtitrering utav dos, men man får också bort ett viss säkerhetsproblematik som vi har i hemmen idag. Där föräldrar står och hanterar väldigt högpotenta läkemedel och cytostatika tillsammans med att man har barn som springer runt under tiden man ska arbeta med det här. Men inte bara barn utan många andra patientgrupper skulle också kunna dra nytta av att få sina läkemedel individanpassade på det här sättet och i framtiden skriva ut sina tabletter, kapslar eller plåster hemma. En naturlig patientgrupp är den äldre populationen där vi vet att ämnesomsättning och metabolism förändras över tid och att man då också kan behöva en dosanpassning. Många äldre tar också många olika läkemedel och med 3D-skrivna läkemedel kan vi i samma tablett paketera flera aktiva substanser. Vi kan också se att vissa sjukdomar ofta behöver en dosjustering över tid. Att man kan behöva titrera upp en dos eller ta ner dosen. Och då kan vi också göra det med en 3D-skrivare där man kan exempelvis skriva ut 30 tabletter som har en uppskalning i dos över tid. Vi säger att hos oss så ska vi ha fört över den här tekniken till Uppsala Akademiska sjukhus 2025.